Vi kommer också att behöva en tidräknare så att vi kan mäta hur länge det räcker. Nu är ju ändå problemet det att vi har ingenting som räknar sekunder automatiskt. Så vi måste ha någonting som heter en loop, en slinga, som går om och om igen. Vi har en slinga här, men den frågar om någonting stämmer, så då går vi vidare. Vi skulle behöva en slinga som inte stannar, utan som rullar på egen hand, oberoende om jag trycker 1, 2 eller mellanslag eller vad som helst annat. Först och främst så måste vi ha en variabel som jag kallar tid. Och då går vi till kontroll. Och så ska vi ta en sån här som snurrar på för alltid. Och det som den ska göra det är att den väntar en sekund och lägger till 1 till variabeln tid. Då får vi en sekundklocka. Så då vi har startat, så då ska vi vänta en sekund och först efter det lägger vi till, alltså sätt, ändra tid. Nu ska vi lägga den i annan ordning. Och vi ändrar tid med 1. Alltså, då vi startar, då väntar den i en sekund och först sen lägger den tid till 1. Och så går den igen, väntar en sekund och så blir tiden 2 och så vidare. Då har vi då ett problem och det är att det finns ingen händelse här som startar det här. Så om jag börjar köra så ingenting händer. Varför startar inte den här loopen? Då ska vi gå till händelser och se vad vi kan använda. Vi kunde använda den här flaggan, men jag vet inte, ska vi ha en annan tangent vi trycker på? Om vi lägger den hit så startar den varje gång då vi trycker på mellanslag, så det är kanske inte heller så bra. Nu finns det en funktion här som sänder och skickar meddelanden. Det vill säga det här, den här loopen här, så kan skicka ett meddelande till den här loopen att sätta igång klockan och bry dig inte mera i vad som händer utan fortsätt. Så nu kommer den här klockan att starta då den får meddelande. Vi kan till exempel kalla meddelande för start. Och då jag trycker på mellanslag så då kan vi sätta skicka meddelande start. Och eventuellt kunde samma meddelande göra någonting annat till bakgrunden eller till en annan sprite eller vem vet vad. Vad händer nu då vi trycker på mellanslag och startar spelet? Och nu funkar klockan precis som den ska. Och oberoende om jag trycker på långsam hastighet eller snabb hastighet så kommer den att räkna sekunderna i all sin ro. Problemet är att den inte stannar. Och hur ska vi lösa det?